Okej, så att vi hade här x som en uniformt stokastisk uniformt fördelad stokastisk variabel, eller lika fördelad som det heter på svenska. Och sen så hittar vi w som kvadraten utav x. Och så blir vi ute efter CDF och PDF utav w. Så låt oss göra det här lugnt och stadigt. Så att vi är ute efter CDF:en, stora F för CDF. För vilken stokastisk variabel? Jo, för stora w. Och så vill vi beräkna den vid en viss punkt, lilla w. Per definition så är det sannolikheten att stora w är mindre eller lika med lilla w. Så. Det här ska man kunna, om man väcker upp er mitt i natten så ska ni kunna rätta då. Okej. Och vad är då w i det här fallet? Jo, det är ju x i kvadrat. Eller hur? Och det här ska då vara mindre än något tal lilla w så. Så vad kan vi säga då om x här för att det här ska vara uppfyllt? Ja, det känns väl ändå som att x här ska vara mindre eller lika med roten ur w. Eller större eller lika med minus roten ur w. Eller hur? Right. Okej, okay, men nu är vi ju nästan hemma då. Så det här är ju då bara integralen från minus w, roten ur w, till roten ur w utav PDF:en för x. That's it. Okej, okay, så låt oss göra detta. Hur ser då PDF:en för x ut? Ja, den är ju då lika fördelad mellan minus 3 och 3. Minus 1 och 3. Så minus 1 till 3. Den är ju 0 och sen så är den konstant. Och så är det ner till 3. Ner till 0 vid 3 och sådär. Vad är det för höjd på den här? En fjärdedel. Det blir bra. För den ska ju integreras till 1 då. Okej, okay, och så ska vi då integrera den här saken från minus w till w då. Och det är inte jättesvårt i och med att vi har en integranden är konstant här. Så att så länge roten av w är mindre än 1 så finns också minus w innanför liksom då PDF:en är konstant. Så här så ska vi då integrera upp den här ytan. Så. Om det är mindre eller lika med om den där är mindre eller lika med 1 så ligger den här så är den där större än minus 1. Så då liksom ryms allting i det här. Och då blir ju vad blir integralen av det här? Jo, det blir ju då fw utav w blir då en fjärdedel gånger 2 gånger roten i w. Så. Liksom, längden är ju 2 gånger roten i w gånger en fjärdedel så blir arean här då. När roten i w är lite större än 1 här. Då integrerar vi ju inte från minus w, utan då börjar vi integrera från minus 1 fram till w. Så vad blir längden på integrationsintervallet då? Jo, vi börjar från minus 1 fram till w, roten ur w. Så det blir ju då bara roten ur w minus plus 1. Så.
Och om W är större än 3 så får vi att FW utav W är 1 helt enkelt. För då har roten i W större än 3 och då integrerar vi upp hela PDF så får vi 1. Okej, så om vi då summerar allting vad vi vet här nu så vet vi att FW utav W är lika med, så finns det 3 intervall här. För det första så är det ju 0 om W är mindre än 0. Om W är mindre än 0 så finns det ingenting att integrera över. Okej. Menar, vi ser här också då att ett utfall kan aldrig vara negativt. Okay. Ett utfall för stora W kan aldrig vara negativt. Och sen är det 2 gånger roten i W genom 4. Då W ligger mellan 0 och 1. Och sen är den 1 plus roten ur W genom 4, då W ligger mellan 0 och 3, roten ur 3. Sorry. Nej. Fel håll. 3 kvadrat, 9. Och sen är den 1, då W är större än 9. Ja, så måste det ju bli, va? Precis, tack. Det är en fjärdedel gånger längden på intervallet som är från minus 1 till roten ur W. Så det är, och den längden är roten ur W plus 1. Så, tack. Okej. Okay. Och sen så om vi då är intresserade av PDF:en här. Då tar vi bara och deriverar detta. Så. Jag går inte igenom räkningen. Ni kan derivera det där. Det är jag helt säker på. Men för att gå igenom själva lösningsgången. Vad gör vi då? Vi vet inte CDF för W. Men vi vet dess definition. Så istället för W stoppar vi in funktionen av x. Som är x kvadrat. Så manipulerar vi det här på något sätt tills vi får där vi kan beräkna det. Antingen så beräknar vi direkt från CDF:en eller också så gör vi så att vi integrerar över PDF:en. Och sen är det bara att integrera på. Sen är det bara matte liksom. Ibland är de här integralerna lätta. Som de var i det här fallet. Det var lite knöligt. Vi hade ju 3 olika intervall. Ibland är de här integralerna liksom helt omöjliga att lösa. Sådär. Och sen så finns det allting däremellan. Ibland lätt, ibland svårt då. Frågor? Ja. Behöver man sammanställa det stegfunktioner för att sen derivera? Eller kan man bara ta bort det? Nej, du kan... Ja, alltså CDF, vänta, låt mig bara klicka fram här. Alltså det här är liksom lite snyggare än vad jag gjorde på tavlan. Och här. Så när man deriverar så ser det ut på det här sättet. Så att vad vi räknade ut först här var ju CDF:en. Så den är ju 0. Den blåa kurvan här är CDF:en. Den var ju 0 för alla negativa W. Och sen så steg den upp. Fram till den kom till 1 här. Och sen så, det är svårt att se här, men det är en liten knix i kurvan här. Och sen så går den upp hit och sen så liksom planar den ut till 1 här då. Deriverar man här så får man liksom en derivata för det första segmentet här. Och en derivata för andra segmentet här. Och så lägger man bara ihop dem, man drar ett rakt streck mellan dem här. Okay, för den är ju inte deriverbar exakt den punkten. Men det är skitsamma faktiskt. Så
Vi kan dra den kurvan och kan dra den kurvan, så drar vi ett rakt streck emellan dem. Okej. Okay. Så gången är följande. Vi räknar först ut CDF:en och så deriverar vi den. För räkna ut CDF:en här, beroende på hur knölig den här funktionen är utav det, så får vi mer eller mindre jobbiga uttryck här. Men de här uttrycken kan vi alltid uttrycka som en integral över PDF:en. Sen är det inte alltid säkert att det är enkelt att räkna ut den här integralen. Och även om man räknar ut den integralen, så är det inte alltid enkelt att derivera det uttrycket som kommer därefteråt. Ibland sådär. Men det är ju, livet är inte alltid enkelt. Sådär, så att det är som det är. Frågor? Okej. Okay. Är det här för långsamt eller lagom eller för snabbt? Man ska aldrig fråga. Okej. Okay. All right. Nu så kommer vi över till lite olika specialfall. För om ni kanske har märkt här, så har jag ju sagt så här. Liksom, om x är en kontinuerlig stokastisk variabel, så är y g utav x också en stokastisk variabel. Men det är inte säkert att y är kontinuerlig bara för att x är kontinuerlig. Faktiskt. Så nu kommer vi titta på några fall där x är kontinuerligt, men när y är diskret eller en mixad stokastisk variabel. Okej, okay. Så att den kommer vara diskret om g är en delvis konstant funktion. Okay. Och vad menas med det då? Låt oss ta en delvis konstant funktion. Så här, y är g utav x, som är någon typ av trappstegsfunktion. Liksom. Går upp och ner lite grann så här. I det här fallet väldigt enkelt. Den har bara två nivåer. En nivå 1 och en nivå 3 här. Okej. Okay. Så om x nu är en kontinuerlig stokastisk variabel, så lilla x här är ett utfall av en kontinuerlig stokastisk variabel, då kan ni ju ta vilken, i princip vilken punkt som helst här på x-axeln. Är ni med på det? Men vad kan y anta för värden? Den stokastiska variabeln stora y kan anta vilka värden? Ja, den kan antingen bli 3 eller 1. Den kan aldrig bli något annat. Och det är ju en diskret stokastisk variabel, eller hur? För att vi har två möjliga utfall i det här fallet. Så även om x är kontinuerlig, kan ta vilken punkt som helst på x-axeln, så y kan ju, den stokastiska variabeln stora y, som har utfall lilla y, kan antingen vara 3 eller minus, 3 eller 1 i det här fallet då. Så PMF:en för y här då, hur skulle vi räkna ut den? Ja, då ser vi ju då att med vilken sannolikhet får stora y utfallet lilla 1 här? Ja, det där har vi redan sagt då. Sannolikheten att stora y är 1 är sannolikheten att stora y är lika med 1. Okej. Okay. Vilket är sannolikheten att stora x är mindre eller lika med 2? Eller hur? För att alla utfall av x-variabeln som ligger till vänster om 2 avbildas på 1. Okej. Okay. Och så sannolikheten för att stora x är mindre eller lika med 2 är ju bara CDF:en utav stora x evaluerar vi 2. Ja, det var ju inte så svårt. Och vad är då den andra? Den blir ju då symmetrisk bara, kan man säga då, att sannolikheten att stora y är lika med 3 är sannolikheten att x är större än 2 då. Som är 1 minus sannolikheten att det är mindre än lika med 2. Det är ganska, när man har binärt, va, då räknar man ut en sannolikhet och sen så har man ju den andra då givet då. Men jag tror att ni ser här att om vi hade en trappstegsfunktion här, så kan vi räkna ut sannolikheten att vi ligger mellan två stycken intervall på x-axeln här, som skillnaden mellan två stycken värden på CDF:erna här då. Så det här är inte så svårt. Frågor? Så
Så, när dyker det här upp i praktiken? Jo, det är hela tiden, vill jag påstå. Så här, om vi mäter, om ni har ett digitalt mätinstrument till exempel, en digital måltmeter, så är det ju en spänning som kommer in och så är det en AD-omvandlare, analog till digital omvandlare, som kvantiseras i ett antal bitar. Kanske 8 bitar, 16 bitar, 32 bitar eller någonting. Som är utför den här kvantiseringen då. Fast här är det bara 2 bitar, eller liksom en bit då. Men alltså, där är ju, man hade en kontinuerlig spänning som man sedan AD-omvandlar, så får vi då ett binärt tal. Och den kan ju bara anta ett visst antal värden då, beroende på hur många bitar man har. Är det 8 bitar i 256 värden till exempel då. Och då kan vi räkna ut PMF:en för den stokastiska variabeln utan några större problem. Om vi vet PDF:en, eller snarare CDF:en för X då. Frågor? Okej. Okay. Så. Bara för att X är kontinuerlig så behöver det inte betyda att G utav X är kontinuerlig. Det är liksom sådär. I själva verket kommer den vara diskret så länge vi har någon typ av sån här trappstegsfunktion. Är ni med? Okej. Okay. Nästa då, specialfall som är lite rolig, är ju då när vi får mixade stokastiska variabler. Och ett sånt typfall är ju någonting som också dyker upp i praktiken, är att vi har någon invärde och något utvärde här. Och tänker att ni har till exempel en förstärkare där det här är inspänningen och det där är utspänningen. Och vi vet ju att utspänningen från en förstärkare kan aldrig bli större än matningsspänningen. Eller mindre än minus matningsspänning om man nu har symmetrisk spänningssättning utav sin förstärkare. Så det här dyker också upp i praktiken rätt ofta då. Så då och då så bottnar ju förstärkaren antingen vid maxvärdet eller vid minvärdet. Det har ni kanske sett i någon labb någon gång då. Och om nu parametern här är en kontinuerlig stokastisk variabel med en viss värdemängd, alltså den är nollskild för över ett visst intervall här på x då, på x-axeln, och y är lika med g utav x, så kommer det här vara, då kommer y vara en mixad stokastisk variabel om g har både en konstant och en icke-konstant region över sx. Så att de behöver ha en konstant region och en icke-konstant region då. Så att jag tänker mig, jag undrar om vi inte gör så här, att vi tittar det här från ett datadrivet approach här då. Så här har vi samma funktion då, y g utav x, som bottnar vid minus 10 eller 10 och sen så är det linjärt däremellan. Så det här är en idealisk linjär förstärkare med förstärkning 1 som bottnar vid 10 volt och minus 10 volt. Okej, okay. Så skickar vi in en insignal i detta som har några utfall. Så här är x då. Längs x-axeln så har vi ett antal utfall här. Vi har 200 utfall. Bara genererade 200 utfall här. Så det är 200 utfall på inspänningen till den här förstärkaren då. Då finns det ju 200 utfall utav xy här. Okej, okay, det är de gula punkterna här. Och varför hamnar de här då? Jo, det är ju för att varje röd punkt är ju in. Och varje, så att om man då flyttar upp det till den blå kurvan så får vi ut xy. Xy. Xy, va? Så alla gula punkterna här är ju de paren xy. Utfallen, alltså allting styrs ju av utfallen för x då, men så får vi automatiskt utfallen från y genom att bara stoppa in utfallet för x i våran funktion. Är ni med? Känns det konstigt? Nej. Och sen så låt oss nu titta på utfallen för y då. Och då är det de här utfallen. Så
en input ger en output som vi avbildar här. Okej. Okay. En input ger en output som vi avbildar där. Den här grafen är ganska missbildande på ett sätt, eller missvisande på ett sätt. För att alla de här punkterna som ligger här avbildas ju där, va? Det finns ohyggligt många utfall som hamnar här. Faktiskt oändligt många utfall. Om vi nu hade fortsatt att göra det här. Liksom. Så, eller ja, nej, inte. Låt, glöm det. Men alla de här gula punkterna här avbildas ju här. Alla de gula punkterna som är här uppe avbildas där. Så sannolikheten för att hamna där och hamna där är nollskild. Okay. För det är sannolikheten att insignalen hade ett utfall som låg till vänster om det. Eller alternativt till höger om det. Okay. Ni kommer ihåg att för en kontinuerlig stokastisk variabel vad är då den här sannolikheten att stora x är lika med lilla x? Noll. Bra. Här kan man nästan misstänka att så är inte fallet. Sannolikheten att utfallet här för y är minus 10 kommer att vara nollskilt. För det är sannolikheten för alla de här oändligt många möjliga utfallen på x då. Okej. Okay. Så i själva verket, om vi tittar på någon typ av histogram här. Histogrammen för x:en här, så har vi histogrammen för x här. Och sen så råkar jag veta vilken pdf det är här då. Och ni kanske känner igen den här pdf:en också, som en gauss, ja, precis. Okej, okay. Och har man ett histogram med lilla n antalet punkter, där bandwidth, alltså liksom intervall, längden här är delta, så kommer den här histogrammet närma sig 1 gånger fx gånger delta. Okay. Här ska det ju stå x, inte y då. Fx utav x. Sådär. Så. All right. Så, okej, okay. Så här är liksom in histogrammet då. Om vi gör ett histogram på ut-variabeln så kommer det se ut någonting sånt här. Vi kommer liksom, här är då den här gausskurvan, samma gausskurva som vi hade här. Och så här är histogrammet. Okej. Okay. Och då ser vi då att här dyker upp några intressanta saker i histogrammet. Och vi ser också att det är ingenting som är mindre än minus 10 och ingenting som är större än 10. Och det visste vi ju redan från utfallen här då. Okej. Okay. Men här då, sannolikheten att hamna i den här punkten. Hur många utfall har vi här? Jo, det är 1 gånger en är antalet utfall och sen så antalet utfall. Egentligen så vad vi ska göra då, det är att vi ska räkna alla utfall här som är till vänster om minus 10. Okej. Okay. Och det är ju ingenting annat än egentligen att vi räknar alla de här utfallen, de kommer ju hamna här. Och alla de här utfallen kommer att hamna där. Okej. Okay. Och hur många utfall har vi här? Jo, det är liksom arean under kurvan här i princip på CDF:en, PDF:en integrerad fram till minus 10. Så det är ju då CDF:en för x evaluerat vid minus 10 och sen så gånger bandwidth och gånger antalet element här. Och rent symmetriskt så blir på andra sidan här då arean under den där kurvan som 1 minus CDF:en evaluerad vid 10. Så 1 minus CDF:en vid 10 gånger delta 1. Så här får vi då en mixad stokastisk variabel där sannolikheten att stora y antar minus 10 är nollskild. Okay.
den är lika med ungefär den är lika med event, CDF:en för x vid minus 10. Okay. Sannolikheten att y tar värdet 10 här är 1 minus CDF:en att evaluerad vid 10. Okay. För alla andra utfall här så är sannolikheten att det antar det är 0. Så här, den är kontinuerlig här emellan och så är det två stycken diskreta punkter. Så det var datadrivet. Hur blir det här med matte då? Okej. Så vi vet x, dess PDF eller CDF. Vi vet att vi vet vad g är och vi är ute efter y. Y som g utav x. All right. Och vad vi börjar med är ju att räkna ut CDF:en. Och då börjar vi med att titta på det första intervallet då y, det här intervallet på y-axeln. Och vi vet ju att inga utfall kommer hamna här. Okay. För vad en x är när vi går genom g så kommer vi hamna mellan minus 10 och 10. Så inga utfall kommer vara mindre än minus 10. Så CDF:en eller sannolikheten att y är mindre än minus 10 är sannolikheten för nollmängder, det vill säga 0. Okay. Det visste vi. Okay. Sen nästa intervall. Okej, okay, så då kan vi börja med att räkna ut eller plotta CDF:en här fram till minus 10. Den är 0, 0, 0, 0, 0. Inte så intressant. Vid minus 10 händer något dock. Så mellan minus 10 och 10 längs det här, i det här gröna intervallet så ser vi att motsvarande x-intervall är det här intervallet. Från minus oändligheten till y2. Okej, så här. Jag tar det en gång till. I intervallet är y mindre än y2. Okej, så här har vi då y2. Om x ligger från minus oändligheten till y2. Alla de x:en kommer att avbildas på den här delen utav y-axeln. Så sannolikheten att stora y är mindre än y är sannolikheten att x går från minus oändligheten fram till y. Okay. Jag menar, om vi börjar med y här, går upp hit och så, går men vad fan. Vi börjar om. Om vi har y där och så räknar vi. Så att vi är här är samma sak att vi är där. Okay. Alla utfall här kommer generera ett utfall som ligger här emellan. Okay. Så sannolikheten att stora y är mindre än lika med lilla y är den här sannolikheten. Att x går från minus oändligheten till lilla y. Och det är CDF:en för x. Evaluerat i y. Okay. Vi är intresserade av vad det här är vid y. Okay. Och sen så nästa intervall. Så, okay, så vad händer med CDF:en här? Ja, men den följer, liksom, CDF:en för y följer CDF:en för x. Det är bara att vi pluggar in lilla y istället för lilla x i den. Och sen när vi väl kommer fram till 10 så har vi ett intervall här. Det blåser kallt idag. Här. Och då ser vi då att hela x-axeln kommer att avbildas på någonting som ligger där. Och CDF:en för y blir då sannolikheten för att x går från minus oändligheten till oändligheten som är 1. Och då hoppar CDF:en upp ett snäpp. Sådär. Så i princip så är det så att när utfallen för x ligger under minus 10 så kan vi är intresserade av sannolikheten att stora y är lika med mindre eller lika med lilla y här. Okej? Okay? Och den är 0 tills vi kommer fram till minus 10 och så hoppar den upp ett snäpp och sen så följer den CDF:en för x, en mjuk funktion, och sen hoppar den upp här
vid nästa olinjäritet här. Ja, kändes det? Sådär kanske, okej. Så grundgrejen här ändå som jag vill liksom, som ni ska ta med er hem då, så är att om jag vill veta CDF:en för y och veta CDF:en för x genom den här relationen då, det är att jag försöker då manipulera sannolikheten för att y är mindre än lilla y i någonting som är en relation i x och lilla y. Okay. När jag väl har kommit till det här så kan jag beräkna den här sannolikheten som antingen är integral över pdf:en för x, eller när det är enkelt så här så kan man direkt gå till cdf:en för x. Jag menar, cdf:en är ju en integral utav pdf:en. Det är bara att den är färdig integrerad för oss. Okej. Okay. Okay. Och när vi väl har det här så kan vi ju då, om vi nu är intresserade av pdf:en här, vad gör vi då? Om vi har CDF:en och vill ha PDF:en, vad gör vi då? Nej, deriverar. Ja, just det. Vad är det för problem att derivera den här då? Ja, så här är det problem att derivera vid minus 10 och vid 10. Och vad gör vi då? Begränsa. Nej. Om vi har... Det här är liksom derivatan av ett steg. Det blir... Ja! Då var ingenjörens bästa verktyg för sådana här svårmatte. Det är att stoppa in deltafunktioner. Ja. Så att vi stoppar in deltafunktioner här. Och så här kan vi idag... Den är ju lätt att derivera. Det är ju bara pdf:en för x då. Okay, så vi får en deltafunktion, pdf:en för x. Och en deltafunktion här. Och... styrkan på deltafunktionen är hoppet här. Okay. Solklart. Okej. Okay. Om det inte är det så gå hem och sug lite på det här då. Funktioner utav två kontinuerliga stokastiska variabler är egentligen... I mångt och mycket samma grundprincip då. Bara att nu har vi tvådimensionella pdf:er och tvådimensionella cdf:er att hantera då. Så vi vet att om w är en funktion utav x så kan vi hitta cdf:en för w på följande sätt. Genom att integrera över alla x så att x när vi stoppar in det g är mindre än w utan den här. Så det funkar alltid. Okej. Okay. Ibland lättare sagt än gjort, men det funkar alltid. CDF:en för W, när W är en funktion av två stokastiska variabler. Samma grundidé. CDF:en för stora W. Sannolikheten att stora W är mindre än något tal lilla W. Vilket är sannolikheten att G utav X och Y. Att X och Y har ett utfall som när vi stoppar in det G får ett tal som är mindre än W. Och då tar vi då den simultana CDF:en för xy och så integrerar vi den. Och vi integrerar över de par xy så att när jag stoppar in xy i g så får jag ett tal som är mindre än w. Okay. Samma grundekvation, det är bara att nu har vi två stycken dimensioner och här hade vi bara en dimension. Okej. Okay. Vad kan man göra med detta då? Jo, det kanske enklaste är ibland att vi vill addera två stycken stokastiska variabler till varandra. Och så är vi intresserade av att veta dess pdf. Och då hävdar jag att den pdf:en ser ut på följande sätt. Så låt oss bevisa detta. Låt oss göra det lite så här. Lite grafiskt här då. Okej, okay, så vad är jag ute efter här då? Jo,
Det första jag gör här är att försöka räkna ut CDF:en och sen så deriverar vi den. Okay. Så vi är intresserade av att veta CDF:en för W vid lilla W. Som är sannolikheten för att stora W är mindre lika med lilla W. Så. Och det kommer ju vara en dubbelintegral utav den simultana PDF:en utav X och Y. X, Y, DX, DY. Okay. Kommer det alltid vara. Det är liksom, det kan man alltid göra. Och vi ska här integrera över de par X, Y sådana att när jag tar G utav X, Y så får vi ett tal som är mindre eller lika med lilla W. Okay. Det är det vi ska göra här då. Okej, okay. Så låt oss göra detta. Vi börjar med här. Att vi har xy-planet här. Och så sätter vi in linjen x plus y är lika med w. Okay. Och det är ju samma sak som att säga att y är lika med w minus x. Det är den här räta linjen här. Okay. Vilka punkter xy är sådana att när jag stoppar in det i g är mindre än w? Vart finns de i det här diagrammet? Här va. Alla par x, y som jag stoppar in här kommer när jag adderar ihop dem bli mindre än w. All right. Vad bra. Men då vet vi vad vi ska integrera över. Vi ska integrera över den här regionen. Alla punkter i den blå regionen är så när jag lägger ihop x och y så får jag ett tal som är mindre än w som jag har fixerat här. All right. Så då är det bara att integrera dem. Och det här har vi ju gjort många gånger i våra flervariabelstudier. Så att, det är den här saken vi ska göra. Vi ska integrera över den blå regionen. Och då kan vi ju börja med att integrera över alla x. Och när vi väl har fixerat ett x någonstans så integrerar vi alla y från minus oändligheten upp till den här kurvan. Okay. Så vi integrerar över alla x. Så integrerar vi y från minus oändligheten upp till kurvan. Liksom till gränsen. Och gränsen är vid w minus x. Är ni med? Sätter in ett x här och sen så integrerar vi upp här och så integrerar vi upp till den punkten. Ja, ja. Och den punkten här är ju då w minus x. Y är lika med w minus x. Okej? Okay? Så då integrerar vi alla x och y från minus oändligheten fram till den där saken. Och så har vi då en simultana CDF här. All right. Så det är det här som är det svåra i den här uppgiften. Okej, okay. Eller ja, jag vet inte. Kanske kommer en sak till då. Och sen så om jag då inte är intresserad av PDF:en och CDF:en, ja men då deriverar jag den här saken. Så deriverar den här dubbelintegralen med avseende på vad då? Jo, avseende på W. Det enda W-beroendet vi har här är i övre gränsen på inre integralen. Och antingen så kommer man ihåg det här eller också slår man upp det i beta då. Att, vi kan plocka in derivatan innanför integraltecknen här då. Och så får vi derivatan här utav någonting här. Så här har vi derivatan av någonting där det ändra W-beroendet finns här uppe. Och det är ju samma sak som att ta ut integranden och stoppa in den här saken. Och så multiplicera med inre derivatan. Och om vi stoppar in vi integrerar här ju med vad fan? Ja just det. Ja men så är det. Ja precis. Så det som står inom för parentesen är den här saken. Vi integrerar över y-variabeln här och så deriverar man avseende på det. Så då stoppar vi in istället för y så blir det vad vi hade här, w minus x. Så. Om ni inte minns det här så trust me om detta eller titta i beta liksom. Okej, okay, så då har vi den här integralen. Okej. Okay. Och sen så då har vi bevisat den första formen där. Gillar vi inte den första formen så kan vi göra ett variabelbyte. Bara byta y mot w minus x och så får vi den andra formen här.
Frågor på det? Så, vad vi har gjort här nu då, det är att vi har hittat PDF:en för W som är summan av två stokastiska variabler. Och det blir den här integralformen. Och den blir inte enklare än så, tyvärr. But that's life. Den blir dock enklare om x och y är oberoende av varandra. Om x och y är oberoende, då blir PDF:en följande integral här. Känns den här integralen igen på något sätt? Faltning! Va? Är det inte fantastiskt? Alla vi älskar ju faltning. Så faltning dyker upp jätteofta i system. Linjära system som är impulsvar, utsignalen, faltning mellan insignal och impulsvar och allting sånt. Va? Vi kan massor om faltning, Fouriertransformer och allt möjligt sånt. Va? Så här blir ju alla elektroingenjörer blir jätteglada när man ser detta då. För vi älskar faltning. Och hur får man det då? Jo, vi tar bara det generella resultatet som vi hade här. Och så vet vi att om två stokastiska variabler är oberoende så är den simultana PDF:en produkten utav de marginella PDF:erna. Så vi tar bara den simultana här och så stoppar vi in vad den är när vi i faktoriserad form. Och så får vi faltningen här då. Okay. Så det här resultatet kanske ser lite obskyrt ut då. Men det kommer visa sig vara jätteanvändbart då. Om vi tar summan utav två stycken oberoende stokastiska variabler så blir PDF:en för summan faltningen mellan de ingående PDF:erna. Och det här är första steget mot den centrala gränsvärdesatsen som i princip säger är den matematiska motivationen varför Gauss-variabler, normalfördelade variabler dyker upp så ofta i praktiken. Okej. Okay. Kändes som att energinivån inte var på topp idag. Jag vet inte om det här var extra träigt eller någonting sånt där. Eller svårt eller någonting sånt. Men gå hem och fundera lite på det här och sen så jag och Björn svarar gärna på frågor då om detta. Så vad vi har gjort idag för att bara liksom rekappa lite saker och ting här. Vi har tittat på hur kan vi hitta PDF eller CDF när vi har funktion utav stokastiska variabler. Och de dyker upp hela tiden när vi har liksom in så har vi någon funktion och så har vi ut. Och så vi vet indistributionen, infördelningen. Och så vill vi säga någonting om utfördelningen då. Så det dyker upp väldigt ofta i analyser. Okay. I princip så handlar det om att vi hittar CDF:en för utsignalen i termer utav PDF:en för insignalen. Och så integrerar vi eller summerar över rätta regionen. Det är det som vi går ut som allting går ut på då. Och resten är då en eller fler variabler plus lite algebra. Okej. Okay. Den här sista saken som är på bilderna här är ett sätt för att generera vilken stokastisk variabel som helst från en uniform 0,1 variabel. Sådär. Så att det är kanske inte superkritiskt för kursen, men när man gör implementerar sig slumpvariabelsgeneratorer. Om man kan hitta en slumptalsgenerator som kan generera ett slumpmässigt tal lika fördelat mellan 0 och 1 så kan vi göra en transform av det till vilken stokastisk variabel som helst. Så det är lite coolt faktiskt. Men låt oss stoppa här för idag så syns vi om några dagar.